jag in och kör fram nu. Ja, nu hoppar du in och kör framåt. Kör du framåt så börjar jag med vinsten. Får släppa lite, Hasse. Ja. Välter han igen? Nej då, det går bra det där. Ja, men då välter igen. Nej. Då backa. Fullt spänt, höger och backa. Stoppa, så får du se fram. Det är också framåt nu. Går med vindkedjan då? Ja, jag håller koll på den. Det är det nog vinsch här som är. Jag sätter ner, köp fram, strål. Jag stänger dörren ifall det är vajen. Prova gå lite bakom först uppe. Ja, det går lite. Fullt vänster framåt. Innan då. Kör framåt lite då. Ja då, det är jättebra. Och fram lite till, det kan nog. Räcker. Vad man nu ska göra, släpp inte av!